Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Ja, Sam Larsson direkt efter matchen kvitterat 1-1 till slutet. Hur jäkla skönt är det? Jävligt gött. Vad säger du om matchen, första halvlek? De trycker på ett bra passningsspel som vi har lite svårt att stoppa även om vi inte släpper till mycket målchanser. Så har de mycket boll, men det visste vi innan att det är ett spelförande lag, så helt okej första halvlek. Vad fick ni för direktiv i andra halvlek? Inför andra halvlek? Att vi skulle gå ut och köra, och så ju längre det gick utan att vi gör mål, att vi trycker på och lönar sig i slutet. Beskriv ditt mål. Ja, det är en hörna som kommer ut ganska likt mitt förra mål mot Häcken där. Så bredsida i hörnet. Hur jäkla skönt är det? Jävligt skönt. Gött med en pinne i alla fall, så är det som det blev. Ja, så som det blev så var det gött med en pinne.